Nu ska vi packa upp den här. Det är en LED strob blinder. 15 watt, alltså 15 watt LED stark. Så. Nu är det så att vi befinner oss i en fotostudio där det är 1000 watt. Men den är ganska fart på den här ändå. Här ligger en bruksanvisning. Fyra olika effekter. Okej, okay, strobe, blinder, floodlight. Så det finns floodlight, chase, strobe med korta pulser, blinder med lite längre antagligen och så fade out som ska simulera någon slags pyroteknik, silhuett. Och sen så finns det DMX. Fyrkanals DMX. Jaha, ja, den är rätt avancerad. Jag trodde bara att den... Ja, jag vet inte vad. Men det var tydligen någonting värre än vad jag trodde i alla fall. Okej, nu ska vi se då. Vad det kan vara för någonting. Detta. Det är så mycket nya produkter hela tiden. Det är hundratals nya produkter. Ja, ser att det är dubbla strömsladdar. En för England, en för Sverige. Som vanlig, som jordad. Sätt dem. Här ser vi DMX in, DMX ut. Mikrofon och ställbar ljudkänslighet. Säkerhetsvajer. Och där kör man in strömmen och där sitter en säkring också. Och här är sådana här dubbelfästen som gör att man kan använda som golvstativ också. Om man lossar lite på de här skruvarna som är... Så. Ja, det var seg som fan. Ja, det var seg som fan. Okej. Okay. Ja, där är displayen också. Säljer olika funktioner. Ja. Ja, så stoppar vi in en liten sladd här också. Vad som händer. Här har vi sladden. Där står på vinden. Då ser vi här då. Ja, vad coolt. Så det är... Ska se, är det ljud på nu? Ha? Hallå? Jag vrider på den här omkopplaren och ser. Vi ser, vad står det här på? Sound, vad står det? Tycker jag. Sound, vad står det? Function. Vad är det sound? Ja, man kan olika sound. Sound 1, sound 2. Okej. Okay. Ska man function... Function. Up kanske. Floodlight. Okej, nu är det floodlight då. Då är alla bara på helt enkelt. Ja, det lyser. 15 watt LED är rätt starkt. Okej, vad hade vi mer? Floodlight. Och så ska vi gå vidare. Adress. Auto. Ska vi sätta på auto då? Det här är auto 1. Och så kör den med en sån där program. Okej. Den heter alltså 153.300. Och den går att använda både som strob. Som strom och som discoljus, musikstyrt. Och som floodlight och som blinder. Så det finns lite olika program inbyggda i den här. Och så kan man köra flera enheter. Man kan länka flera enheter också. Så. Finns på www.billebro.se.